America's cheapest mother. Snåla föräldrar! Jag tittar på dem för. Inte första gången. Och vi är tillbaka. Ännu en gång. För det brukar ju bli fucking intressant. Och jag vet inte vad jag ska förvänta mig. En snål moder, I guess. Vi börjar titta. Här är hon. Snål moder. Snål moder i bild. Fan, sassy lady då. Sassy walkie. Oj! Pengar! Jag hittar pengar, mamma! Det är som med så här tryffelhundar, fast till mynt istället. My kids are total cheapskates. They know we don't waste anything. Varför går de runt med spargris? My kids are total cheapskates. We don't waste anything. Nej, men det är väl bra. Man ska inte slösa i onödan. Det tycker inte jag heller. Men jag har en känsla av att det här kommer gå överstyr. You eat every bite of food on your plate. Pick up every penny you see. You, good! Good job, mister. Good job, mister. Okej, så de äter upp sin mat och kastar inte mat. Det är väl bra. Man plockar upp varje mynt man ser. Ja, det behöver man ju inte göra. De kan man ju lämna till andra, kanske mer behövande. Vad vet jag, brukar inte bry mig om dem. Men absolut, visst, plocka upp dem. I'm Jordan Page and I'm the ultimate cheapskate housewife. Jävlar. I'm Jordan Page and I'm the ultimate cheapskate housewife. Klart det är så silent, men skratta. Aggressivt intro. I'm Jordan Page and I'm the ultimate cheapskate housewife. You wanna sit here? Okay. Okej, här är de. The family. Jävlar, det är mycket folk. Jag fattar att man behöver ändå budgetera om man har tre barn och ett stort hus. A typical family of five can spend up to $3,000 a month on household necessities. Jävlar, är det så dyrt att ha barn? Ett hus på fem personer, ja, kanske ändå. Men fan 30 000 i månaden. Woo! Vad handlar ni för jävla Gucci food? Jag handlar fan inte för tre. De här barnen äter ju inte för 30 000 i månaden. Visst, det är toapapper och sån skit också. Blöjor kanske är dyrt. Jag vet att jag aldrig köpt en blöja hela mitt liv. Det kan vara rövdyrt. Kul. But Jordan, a 27-year-old housewife in Utah. Vänta, stopp. Stopp. Det här har inget med att hon är snål, ja. Men jag och den här kvinnan är lika gamla. Det är ofta jag stöter på människor i sådana här klipp som är lika gamla som jag. Och så känner jag, men du känns ju som att du är 35. Du känns inte som 27. Jag känner mig som ett child i jämförelse. Du har varit tre barn. Hur har du hunnit klämma över tre barn? 27! Jag har Edna, det är det jag har. Det tycker jag är mycket. Spends less than half of that. The juice, we water it down big time. One part juice. Nej. Det här är ju tjask. Känner jag. The juice. De här så att hon fyller på juice till barnen. Spends less. Hon köper på äpplejuice. Var är den? Häller upp. Half of that. En tredjedel juice. Och sen så fyller hon på med resten vatten. Det blir ju inte god juice. Det blir äcklig juice. Barnen kanske skiter i vilket det är för dig. Juice, we water it down big time. One part juice to five parts water. One part juice. Five parts water. En sjättedel juice. Det är inte saft. Om du vill ha saft, köp saft. Juice är juice. You guys want some waffles? Yeah! Jävlar, vad vill ni ha mat? Yeah! Håller på att svälta, får ingenting. It's all about not wasting anything. And the way to do that is, we call it rationing. Stopp. We call it rationating. Nej, så det rationerar alltså ut. Heter det så på svenska? Det låter som att de inte får tillräckligt mycket mat. Det låter som ett fint sätt att säga. Vi ger dem inte så mycket mat som de egentligen behöver. Some cereal, okay? We're gonna give you 14. So tell me when to stop, ready? Stopp på belägg. Stopp it. Nu ska du få flingor. Du får 14 flingor. 14 fucking flingor räcker inte! Titta vad små de är! Man kan, vad är det för jävla, vad är det för beteende? Du kan ge dem en liten skål med att räkna varenda flinga. Är du sjuk i huvudet? Du får 14 flingor så får du en mun mjölk. Det är vad du får. Sen är det slut. Slut! Mjölk är dyrt! Ingen mer mjölk för dig! Det där är väl för fan inte tillräckligt. Titta vad lite det är. Är det ens lönt? Det är två skedar, sen är det slut. What? Snåla inte på din barns mat. Det är en sak om du snålar på maten där själv. För du är fan vuxen. Men snåla inte på mat till dina barn. Det känns inte okej. Barnen ser i för sig ganska healthy ut. Det ser inte ut som om de är undernärda. Så det känns ändå bra. Men det ser tokigt ut so far. You need to eat all your Cheerios or next time you only get 12. Varför ger jag mjölk, Gates? Du måste äta alla dina Cheerios. Annars får du 12 nästa gång. What? Sjuk i huvudet. Han sitter alltså och äter 14 ensamma Cheerios-flingor utan mjölk. Mjölk är dyrt, ingen jävla mjölk. Det ska vi inte ha. Här äter vi flingor tårt. Tårt som fnöske ska det vara. Det ska vara som att äta fucking pellets. Vad äter du då upp de 14? Då får du fan med 12 nästa gång. Du ska svälta din lilla jävel. On a scale of 1 to 10 of being a cheapskate, 10 being the highest, I'd probably say at 11 or 12. Åh jävla bubba.
Brand Baba Page husband. Baba, för jävla namn. På en skala från 1 till 10 och snål den här kvinnan är, säger hon alltså en 12 skulle han säga. Du ser jävligt nöjd ut över detta. Okay Priya, are you ready for your 2 lines of waffles? Your 2 lines of waffles? Ah fan, ge dem en hel waffle. Det är väl inte hela världen. Hur mycket kostar lite waffles? Det är inte som att det är dyrt. Just 3, so he gets 3 lines of waffles. And I know that that's how much he can eat. Okej, okay. Ja, äter de inte upp det, det är bra att de delar i och för sig. För jag tror i och för sig att en 3-åring äter inte en hel som waffle. De är ganska mäktiga. Men ändå, du behöver inte göra till värsta systemet. Bara ge dem tills de inte vill ha mer. Eller vadå? This is breast milk here and we love it because it's free. While they're young and they don't eat very... It's breast milk here. We love it because it's free. I freeze as much breast milk as possible so that when they're done, then I still have a few months worth frozen to stretch it out much farther. Men när de är done, då vill de ju inte ha mer. Vill de inte ha bröstmjölk mer, eller? Och gick i alla fall inte. Vi har sett en så mycket samlade bröstmjölk från andra kvinnor. Det tyckte jag fan var fucking weird. Jag vet att folk i kommentarerna sa att det var normalt, men jag tycker fan det är normalt. Jag tycker det är konstigt. I'm sorry. Please help me. Jag tycker det är weird. Det kommer från en annan människas kropp. It's strange. Hon fryser i alla fall sin egen. Så det är väl fine, I guess. People a lot of times think some of my methods are a little extreme. Vissa människor tycker jag är lite extrem. Ja, det där med flingorna var fan extremt. Det andra köper jag ish. Inte riktigt den här jävla juice-grejen heller. Den är också lite väl. Det är väl en sak att du blandar ut lite. Men att jag har en femte, det är sjättedel juice är för lite. Yeah. Bacon's for Christmas. I want bacon! Nah. Bacon is for Christmas. Då får jag bacon en gång om året på julafton. They think I'm a little crazy. You are a little crazy, det är faktiskt sant. Jag hoppas att du förstår det själv. Det är ju tokigt beteende. Visst, du sparar pengar, men det är lite tokigt beteende. I don't know if I care. Because it works. Vänta, vad händer här nu? Mommy, daddy, hutch. Vad är på väg att hända nu? Nej, oh my goodness. Jag tror jag vet vad som är på väg att hända här. Jag har inte sett det än. Jag kan ha fel. Men någonting säger mig att de här, när alla tre har varit på toa, då spolar man. Man spolar inte från alla tre lappar i borta. That's nasty. How much toilet paper do you think Hutt should have? Jordan has found some of the biggest savings. Thank Lord. Okej, de skiter inte ovanpå varandra. Det var hur mycket toapapper de får spendera. Nu ska de alltså rationera ut. Hur mycket toapapper får du använda? Så här mycket får du använda. Om det fortfarande är kladdet då? Vad gör man då? Får man ta av den andra då? Eller får man bara gå ut med sitt kladd? Det finns ju liksom olika kladdiga på... In the bathroom, cutting her family's use of toilet paper from 300 rolls a year to only 40. What? Hon skar ner från 300 rullar per år till 40. Hur är det möjligt? Hur mycket vänder ni och vrider på de här papperstussarna? Man måste man fan använda varenda jävla square centimeter av den jävla toapappret. 3. 3? Should we do 3? Okay, let's rip 1. 3. How much do you think daddy should use? Hur mycket tycker du att Hutch ska få? 3 bitar. Hur mycket tycker du att pappa ska få? Han bara, inget pappa. 4. Jordan always harps on me for using too much toilet paper. Okay, let's try it. Men man får väl använda, visst man ska inte slösa, men du får väl använda så mycket papper som du fucking behöver. Jag menar, antingen det är så får ni skaffa en bidet, då använder du inget papper alls. Då använder du vatten istället och tvättar du det istället. Men då blir det väl dyrt med vatten istället eller någonting. That's the subject, but you want to at least try and make that roll go farther. Hade jag varit den här personen som bodde med en sån här människa, jag hade aldrig hamnat i den situationen för första början, för jag hade inte orkat med det, jag hade blivit fucking tokig. Men ponera att jag hade orkat med det, då hade jag ju bara köpt mitt eget fucking toa. Papper. Man bara, jag får inte ta den här rullen du har köpt. Men vet du vad? Då köper jag en egen fucking rulle då. Och torkar mig med hela jävla rullen samtidigt. 4. Awesome. Okay, now put that. Det är mest tillknycklade pappret jag sett. Det är så tunt så in i helvete. Det är inte mycket torkande med dig. Smular så gör det. When I met Jordan, married, we couldn't qualify for the loan for the house. But we had already built the house. Oh, vänta, what? Stopp. Okej, nu var det en väldigt, det här kommer behöva klippas ner, för det var en väldigt lång utläggning om att de köpte ett hus. Jag går inte med. De byggde ett hus. Och sen så ändrades the economy, som det kan göra, lågkonjunktur. Så de fick inget lån på huset. Men huset var redan byggt. Hur bygger man ett hus utan pengar? Hur går det till? Hur säger man, vi har så här mycket pengar, bygger det? Nej, vi har inte så mycket pengar, vi har inte de pengarna. Whoops! Det förstår jag inte riktigt hur det går till. Det känns som att du får ju lånet först, sen bygger du huset, men... Today, the Page family is financially back on track. Det verkar ju, de har ju löst det, för de bor ju i ett fint hus nu. Det är ju för fan dubbla garage för helvete. Purchase a $1 million home, but... What? $1 million home? Har de fått det för att hon har sparat så mycket? $1 million, det är för fan typ 10 miljoner. Det är 9,5 miljoner, tror jag. Har du sparat 9,5 miljon? På vadå? Är det på flingorna? Eller är det toapappret? Fan, jag måste börja använda mindre toapappret. Helvete. The original owners bought it for over $1 million. And we got it on short sale for about $450,000.
Hur går det till? Nu förstår jag ingenting. Det är så mycket jag inte förstår i detta klippet. Huset är värt typ 10 miljoner, men de fick köpa det för 4. Vem fan säljer ett hus för 4 miljoner som är värt 10? Det var ju dåligt. Bra köp, men dåligt för den som sålde. Det var ju dumma i huvudet. We sold the basement apartment to my parents for half. Sen sålde de källaren till hennes föräldrar. Det var konstigare. Hur säljer... Varför sålde... Okej, okay, yeah, ja, sure. Because I'm willing to pretty much do anything to save a buck. Ja, jag vet. Du går med på att svälta dina barn för att spara pengar. Så du går absolut med på typ whatever för att spara cash. Vänta, var du på väg nu? Nu går hon med sin tvätt någonstans. Åh nej. Åh nej, är du som han förra snål som ska tvätta med andra människor? Nej! Nej! I was just wondering if you guys had any food that you're... not using, okay. Like leftover. Jag drar mycket slutsatser utifrån alla andra vi har sett här. Nu stämde det. Nu går hon och samlar leftover food. Titta på den här kvinnan. Hon bara, what? Ursäkta vad? Du ska vara med min mat? She's not proud. It's like, hey, if you're going on vacation, you need to empty out your fridge. Bring it over. Kasta inte mat. Ge den till mig. Alltså om det är mat som går att äta, fine. Alltså egentligen, varför inte? Det är mest att hon går runt och frågar som är lite så här. Han kommer knacka på och bara, har du någon mat du inte vill ha? Man bara, nej. Eller va? Jag har ju köpt den av en anledning. Vad fan menar du? Jag kanske har någon gammal avokado i kylen som blivit helt brun, men det vill fan inte du heller ha. I'm still willing to give her food. Så jävla sassy lady. Hey Chris, how's it going? I was actually wondering if you guys had any leftovers or any food that you're not using. Alla är bara så här. Nej. Eller? Jag vet inte. Här är det så här som trick or treat. När någon kommer och så ringer på bussen eller godis. Man bara, jag vill inte ge dig, men vad har jag något val? Jag måste ge dig något skit. Ta den här apelsinen. Sometimes I'll give her eggs and sometimes some stuff from our garden. But I know that she's very frugal. Men varför gör du det? Det är ju saker du säkert själv vill ha. Och då säger jag, brukar ge henne några ägg eller någonting från vår trädgård. Du måste inte ge henne mat. Alltså, hon frågar om du har någon mat du vill kasta. Om du inte har någon mat du vill kasta, ge inte henne mat. De har uppenbarligen pengar. Jag menar, de bor ändå ett fint hus. De köpte huset för typ 2 miljoner. Så att pengar finns det i någon form. Jordan's monthly food bill comes out to a mere $180. 180 dollar, 1800 kronor för att feed the whole family. Det är fan impressive, måste jag säga. Samtidigt är det inte så konstigt om du spär ut all juice, ger barnen typ 14 flingbitar var, ber om mat från dina grannar. Ja, det är klart att spara pengar på dig, men är det värt det? Det finns liksom andra saker som känns bättre att spara pengar på. Typ bensin, kanske, jag vet inte. Elräkningen, kanske. Jag vet inte var alla expenses tar vägen. Men mat är ju något man inte ska snåla på, om det är någonting. Mat behöver du för att fucking survive. So this is what I like to call an end loaf. Vad är det? This is an end loaf. Åh nej, har du varit och hämtat alla stumpar från alla andra människors bröd nu och stoppat i en påse? Dashboard cookies. Dashboard cookies, vad ska hända nu? I bake cookies without using any power and it doesn't make your house hot. Nej, okej, okay, dashboard cookies, jag fattar vad som menas. Nu ska hon göra kakor, inte i ugnen. På ugnen, vad använder den? Ström, vad kostar ström? Pengar. Vi stoppar dem i framrutan på fucking bilen. Där är det varmt och gott. Ja, och luktar instängt och jävligt gör det också. Snusk. With the car temperature at 160 degrees, she's finished baking for free in 2 hours. Ska du sälja de här, eller vad fan är grejen nu? Money pinching plan yet. Vad är din biggest money pinching? Vilken jävla tungvrickare det är. Money pinching plan. There's a new trend with backyard farming. I think hear me out. Jag bara, wait a minute. Stop it, vad är du på väg med vår backyard? Vad ska du göra med vår backyard? Raise a pig and then... Stop, we can raise a pig. Ursäkta, ni ska ha en gris nu helt plötsligt. You can pay upwards of 350. Vänta, ska du ha en egen gris och slakta den? Vem fan slaktar djur bara i sin trädgård? Alltså visst, det är mer naturligt egentligen att köpa det i butiken. Om man ska vara sån, grisen antagligen är bättre. Men att ha det som en money saving plan. Alltså gris äter väl rätt mycket ändå. Jag tror inte det betalar tillbaka sig, om jag ska vara ärlig. You pay 10 bucks for a chicken. 6 chickens later you're getting a half dozen eggs a day. Du ska ha kycklingar också, ja. Visst, det är väl trevligt, men fan. Kommer du verkligen tjäna pengar på detta? Ja, kanske. Kanske, jag vet inte. Nuts. Han är också tveksam. Pappa är inte med på noterna. Han bara, fan, gris, kyckling. Åh du, det vet det fan. Our neighbors might think we're crazy. Han köper inte det här. Han bara, nej, du. Nej, du, you lost me at gris. Så. De är ju titta på djur nu. Ni kan inte ha en sån här hemma i fucking trädgården. De ska inte bo i någons trädgård. De ska bo på landet. Oh my gosh, look at all these chickens.
Jordan spends only 3.5% of the family's income on food. Hon spenderar 3% av hushållets pengar på mat. Behöver du verkligen kappa ner det till typ 2%? Är det värt det? Nej, det är tokigt. Today, she hopes to lower that number even further. We're in the market for some farm animals. We are in the market for some farm animals. Alltså, höns har ju ganska många hemma. Det är inte så konstigt ändå. Men de tror jag som lite mindre yta än gris, ja. Kräver lite mindre också. The research I've done has shown that you can raise your own animals for a fraction of the cost as it would be to buy a package of meat or eggs. Ja, visst. Man får ju ägg från höns. Sure. Och det är väl gott att kunna gå ut och det är väl lite mysigt att kunna gå ut och plocka ägg och äta dem till typ frukost. Alltså det är, jag köper hönsen köper jag ändå. Lite trevligt. Hade jag bott på landet hade jag nu kunnat tänka mig ha höns. Så att det är inte så konstigt. Det är det här när du tar upp gris och de filmar kor. Kor ska du skaffa. Du ska inte skaffa en ko. Det är fan stoppi på dig. Inga kor. Yeah, just hold it like this. Hold nice and firm. Nice. Don't let it get away. Men kan du någonting om fucking höns? Det känns som att du kan det. Har du något intresse av de här djuren eller vill du bara ha dem för att få ägg? So how many eggs will each chicken lay? Chicken will lay. As soon as the chickens start squawking and making noise, her neighbors are going to be irritated with it. Ja, så är det. Ja, höns kanske man ska ha bara i villaområdet. För så fort de börjar gala och making noise, det kommer inte grannarna gilla. Hon bor i ganska fint neighborhood. Det kommer du betala fucking 10 miljoner för ditt hus. Och sen så kommer grannarna och skaffa skit, skaffa gris, ko, höns. Det blir tokig. Here are some goats. Nej, det ska du inte heller ha. We go through a lot of milk and this goat is going to give us 12 bucks worth of milk a day. Lugna dig, vad spel. Sluta. Visst du sparar in pengar på mjölk. Hur mycket mjölk? 12 bucks a day. Hur mycket mjölk dricker ni? Dricker typ 10 liter mjölk om dagen. What? Är det värt det? That's awesome. Nej, it's not awesome. Det är tokigt. We actually can't have a pig where we live, but det var väl förväl. De kan inte ha gris där de bor. Nej, det var fan förväl. Could we buy one and then just have it raised here and then sure. We'll collect when it's big and fat. Yes. Ready for bacon? Wow. Okay, så hon köper bara en gris och sen så får den bara bo där och sen bara när den är tjock och jag vill ha bacon då dödar vi den. So this baby would cost $80, then you would have to pay $30 a month in feed. Det blir ju inte billigare, din idiot. Den kostar 800 att köpa, sen kostar 300 kronor i månaden att ha den där i mat. Alltså för att den ska äta. Det blir ju inte billigare än att bara gå och köpa fucking bacon. In 6 months, the Pages will be able to have bacon every day for a year. You know, that might actually be worth it, but we'll see how it goes. Yeah, we will see how it goes. Yeah, I know how it goes. Oh my gosh! Vad kommer nu? Är det kycklingarna? Having goats and chickens in our backyard. De köpte geten! De köpte geten, what? I say, I don't know. Hopefully they can't get out. We let him. Hopefully they can't get out. Då de kommer get out. Det är fan inte. Visst ni har ett staket, men det krävs att en kyckling trycker lite och så kommer de komma ut där. Jag kan lova dig. Oh my goodness. The chicken is out. I love it here. The chicken is out. Look at oh that. Oh my god. Men vad ska det? Oh my lord. Nu kommer fucking geten. Ni kan ju inte ha en get som bara går runt fritt i trädgården. Det är helt sjukt. De behöver ju någon inhägning, något litet hus och sova och sådana grejer. Och ska den bara gå runt i trädgården? Look at how cute. Jag hade blivit tokig med vad deras grannar. Jag hade blivit tokig. Well, it looks like the goat's doing his business. That's a great start to having animals in our house, huh? Nej, it's not. Den geten kommer skita på gräsmattan, sen kommer det där, this. Ramla, eller peta i det, få isa dig på något sätt, bli sjuk. Det kommer vara bajs överallt, du kommer komma in med bajs på kläderna. Getbajs. Den är inte inhängd, den är bara lös! Not what we have in our backyards. Usually there are swing sets and... Där är grannen. Och bara, what the fuck? You guys, this ain't happening. Swimming pools and things like that, but not farm animals. And the pig's okay back at the farm? He's doing just fine. De har för fan två getter. Nu äter getterna från grannens tomt här. Vi får hålla dem på ett. Ni måste skaffa någon inhägnad. Fatten them up, Bubba wants bacon. Chicken. Ni kan ju inte hantera djur. Kolla det här barnet. Man vet att det här barnet kommer jaga de här jävla hönsen. Stackars höns. I hate them. I hate these people. Och en på den barnen också. Ja, det ska du fan ha din... It's okay. Nej, it's not okay! Det är sjuka i huvudet! Jordan will reach her savings goal in 2 months. Det kommer du inte göra, jag tror inte på det. Jag tror inte på att du kommer spara pengar på det här. Det känns som det här kommer bli dyrt. The chickens, they would be laying half a dozen eggs a day. The goats, saving 12 bucks a day on a gallon of milk would be pretty awesome. Det är inte så att mjölka en get i din trädgård. Det är inte samma sak som att köpa en kartong med mjölk
i butik. Jag vet inte om hon tror att det ska vara samma sak, för det är fan inte samma sak. Tack så mycket för tiden, hoppas tyckte videon var rolig. Om du inte redan prenumererar på kanalen, gör det. Jag släpper 4 stycken sådana här videos i veckan. Och vill du inte missa, klicka på ringklockan så får du notis när jag släpper någonting nytt. Och så vidare, och så vidare. Ett stort tack till er som like, kommenterar, delar mina videos och prenumererar på YouTube-kanalen. Ni betyder så mycket för mig och kanalen, hoppas jag verkligen vet. Så för att ta hand om alla kings, kommer jag ut och tycker att ni är fantastiska. Så ses som vi ses. Hoj!